Rakt från mäckeriet. Kunde inte göras utan DBS. Brorsan TBS. Yeah. Mash it. Skarpan. Macke, vad händer? Vad händer Uppsala? Skåne. Marken. Sebjanovic. Organismen. Mash it med vinet. För Sebbe jassar fram till micken, han är skitväck och lägger det sådär typ lagom sliten som en blygläpp i helvete. Må hända att jag ligger som en spritfläck på hennes bädd, men Sebbe lägger grus som en nysläpp från fängelse. Det ekar ut som ett brandalarm i korridoren. Jag ligger rak långt hukar Amaro från Corleone. Det smäller hårt på det från vänster om min högerhand. Jag slutar aldrig skina förrän det glänser över Sjöbo strand. Ni vet vad jag kan hitta, särskilt de som känner mig. En gubbe här, en gubbe där, Norra Grängesberg. Apropå inget som insikten efter stora bångar, att ostbågar är så nära böglukt vi nog kan komma. Det är ingen stress, allting löser sig med tiden. När man röker ifrån svinet tills man klöker som man skriker. Rör lite siket som man krökat upp en liten. Vi snackar gorilla pimper som är stökigare busy. Ni vet den där Marken som är pundigast av alla, som hade fickan full med pix men tuggade upp alla. Hoppar upp som EHG, bubblar upp som kalla. Höga hela tiden, det blir trubbel när vi landar. Vi får fitta, det kan lukta typ som laxar. Min brud nummer 2, den där gussen är din mamma. Ge någon av oss en spelning så dödar vi den.